بخيراتن بيموترا وتاركن بسويدي بيد أولي بردنا كم برخصتي وتاركن بسويدي نسيوا. Jag vill först börja med att tacka initiativtagarna till den här galan. Jag vill också välkomna er hit och tack för att ni är här och delar den här kvällen med oss. Vi har samlats idag för att visa vårt stöd till vårt Kurdistan. Vi har samlats förr, många gånger. För det som vi genomlider idag har vi genomlidit förr. Många av oss känner igen och har genomgått tumulten och eländet som nu härjar i Kurdistan. Många av oss som är här har själva flytt över berg och förtryck och folkmordskampanjer. Och vi bär alla med oss trauman. Därför väljer vi att agera, oavsett vart vi är i världen. Idag heter det Daesh, eller Islamiska staten. Tidigare har det hetat Baaspartiet, Saddam Hussein och Al-Anfal. Idag heter det halshuggningar, sex- och slavmarknader och kafir. Förr hette det arabisering, arkebusering, försvinnanden och bergsturkar. Det hette Halabja, Dersim, hängningar i Chwarchra, torget i Mahabat. Idag heter det Shingal och Kobani. Alltid har det varit Kurdistan och dess folks existens som man har velat förinta. 100 år av förtryck och 100 år av revolution. Vi känner igen det som sker idag. Det är samma slags förtryck som sker, med samma slags mordiska medel, grundat på samma slags chauvinistiska övertygelser. En grupp som tror sig ha rätten att ta en annan grupps liv. Någon självutnämnd ledare vill ta ifrån oss vår frihet. Och vi, det kurdiska folket, vi står kvar, som vi alltid har gjort. Vi håller fortet med våra uråldriga vapen, skyddar liv och egendomar, kvinnor sida vid sida med männen. Fienden som på många håll bara befinner sig 10-tal meter från våra peshmerga och grilla är försedda med avancerade vapensystem och är beredda att dö. Dö för döden. Och det är också det som skiljer oss från dem. Och alla andra som tidigare har försökt förinta oss, förstöra vår kultur och vårt språk. Det kurdiska folket försvarar värderingar som är universella och mänskliga. Vi skyddar värderingar som gör oss fria, som tar vara på förmågor och kunskaper, som respekterar våra val i livet. Vi försvarar frihet och vi firar liv. De tar små flickor och säljer dem som sexslavar. De tar små pojkar som de använder som självmordsbombare. Och när de blir anfallna så använder de civila befolkningen som mänskliga sköldar. Islamiska staten firar döden. Vår värld är mindre än den var 1988, när Halabja attackerades med kemiskt stridsmedel. De 150 000 kurder som bor i Sverige idag är en del av Sveriges befolkning. Och vi har idag vänner, familjemedlemmar och systerorganisationer som står upp för värderingar och ideal som Sverige har varit med och byggt upp. Dessa måste nu Sverige också försöka skydda och försvara. Därför är det alla de här viktiga, alla på sitt eget vis och på sitt sätt. Vi visar inte bara att vi finns, vi har alltid funnits. Vi är här också för att berätta att vi lever. För några av oss har livet börjat här, som min dotter som föddes för några dagar sedan. För många av oss börjar allt i Kurdistan. Men oavsett var vi föds är en del av oss alltid i Kurdistan. Shingal och Kobani kommer också bli en del av min dotters uppväxt och hennes historia. Glädjen över att få ett barn, det är obeskrivligt. Men sorgen över att födas i en tid som denna. Tanken på alla barn som föds i flykten för att födas som kurder. Den sorgen, den är också lika obeskrivlig. Vänner,
De har förtryckt oss förr. De förtrycker oss nu. Låt oss stå enade i vår kamp. Och framtiden kommer tillhöra oss och Kurdistan. I 26 år har svenska politiker varit med oss i olika sammanhang och sagt aldrig mer Halabja. Idag, i denna stund, sker det återigen ett folkmord som alla ser, men tystnaden fortsätter. Någon gång utmynnar tystnaden ut i ett fördömande. En annan gång i ett beklagande. Ibland från vänstern och stundtals från högern. Men det är otillräckligt. Nu är tiden för fördömanden över. 150 000 kurder i Sverige kräver att Sveriges nya regering agerar. Min regering, Kurdistans regionala regering, som ni försvarar i fredstider, behöver Sveriges stöd nu. Fördömanden räddar inga liv. Gör som Frankrike, Tyskland, Danmark, Storbritannien, Kanada, Australien, Tjeckien och USA. Bistå min regering och det kurdiska folket med stöd som gör skillnad. Hjälp oss att försvara mänskligheten. Tack så mycket. بله پیوان عزیز از خیراتنا وید خوازم جبو وی گالایا پشتگیریا علیکاری جبو کردستان بری که از دست بسترانا خواه بکم از خوازم جوی داره جسر بلی صحنه به هستین ولاد فارزی شروان مین پاک روان سلاو بکم دسری دل کوبانه شروان مین یه بگه کو برخدانیک به هم پا ددن مشاندن دلی ملوی دریه دلی متجیه براستی اف چند روز ده چالاکیه دنه دنگی مجی جبرویه که ایرو هنکی کتیه جبرویه که جز کستران زیده نباش به و تطمیجی نکی از لیبورین خود خوازم هر وها لباشور شروان مین قهرمان دیسا این هپگه این یپگه پیشمرگه این من قهرمان کو بدلسوزی گریدای آخا خونه ولاتی خونه آلا خونه و جبو ما جبو حقی ما جبو مافی ما لوی دریش تید گوشن از دبیجم 1000 سلاف لوه و 1000 سلاف روحی شهیدن ما کو جانی خواه جبو ما جبو آخا خواه جبو آلا ما دانه برگولیان هر وها از خوازم به بیر جی بینم حیوه سوره کردستان جیلوی در آماده یه بنده آلیکاری آویه امزانن هر کس لوی داره به هاتنا خواه آلیکاری که دده لی هیوی دارم میوان انمه آلیکاری که بدن حیوه سوره کردستان وشتان انمه دینجی زاروکک شنگالیمه غریبم نبیانیمه زاروکک شنگالیمه غریبم نبیانیمه حتی سینور بیانیمه نمیوانم از خوینیمه تاج و تخت و ایوان چی
دست گرتیمه از که چکلانشیمه از نمکن دست گرتیمه چاویم بلک بارم خلک والجیان پس گویمه والجیان پس گویمه شکوما دوران از ردیمه چیبکی میروش بخدیمه آخ چیبکی میروش بخدیمه Ezim kurdum izdahime Halas nabın rabı bile Ezim kurdum izdahime Halas nabın rabı bile Ez dükke mavi gelime Hefti udu ferman يود فرمان بيمه از خوشتیه به وقتیمه چیب که میراش به خودیمه آخ چیب که میراش به خودیمه Sipili bir bakır Nabedina İslam'dakir Kevoka sipili bir bakır Nabedina İslam'dakir Jiroja bagaji bakur Dervişi adiva khıyakir Adulun çeper berakir Dotman kısmama kıyakir Dotman kısmama kıyakir Evaretan baş barizan. Inbördeskriget i Syrien och Kurdistan har pågått i över 3 år. När Islamiska staten rev gränsen till Irak i våras angreps först Mosul, sedan de kurdiska städerna Shingal, Mahmur, Jalaula och byn Kujo, en efter en. Och nu ger den vedervärdiga sekteristiska terrororganisationen sig på de demokratiska kantonerna, men också vår älskade stad Kobane. Det här är en lång tid av terror, av skräck. Hundratusentals människor befinner sig på flykt. Och avrättningar pågår och våldtäkter. Och som FNs generalförsamling kallar det, folkmord. De som begår detta brott begår inte bara ett brott mot folkrätten, mot internationell och humanitär rätt,
Graden av att ha massmördat, etniskt rensat, stad efter stad, by efter by, är ett brott mot mänskligheten. Det är ett brott mot hela vår värld. Handlingarna måste inte bara fördömas. För när vi fördömer förövarna måste vi erkänna att detta är ett brott som har tillåtits av hela mänskligheten, som allt för länge blev tyst mot det lidande ansiktet. Mänskligheten får inte tiga och får inte stå hjälplös inför allvarlig orättvisa. Tystnad uppmuntrar förövarna. Och i slutändan så vet vi att eftervärldens dom kommer att stå hård i historieböckerna mot dem som inte ingrep när man visste att förövande och folkmord pågår. Ansvaret att skydda antogs av FN år 2005. Responsibility to protect förpliktigar världssamfundet att ingripa och skydda oskyldiga från massaker och mot massgrymheter. Regeringen genom utrikesminister Margot Wallström har varit tydlig med ett krav. Det måste ske en FN-intervention där vi griper in och stoppar massakerna nu. Kobane får inte stå där ensamt. Världen måste agera. Och vi kommer inte ge oss förrän så sker. Jag vill också här idag hälsa från samtliga 113 socialdemokratiska riksdagsledamöter att vi kommer att göra allt i vår makt för att bistå med humanitär hjälp och stöd till det kurdiska folket. Vi sörjer med er, vi hör ert rop och vi känner smärtan. Kurder är inte ensamma, vi kommer göra allt vi kan för att ge vårt stöd. Avslutningsvis så vill jag personligen tacka er alla som har kommit hit ikväll. Alla ni som har dedikerat tid och kraft åt att samla pengar, samla kläder, att köpa mediciner och skicka det till Kurdistan. Alla ni som demonstrerar, som skriver, som uppmärksammar Sverige och världen om vad som försiggår. Alla ni som har åkt till Kurdistan för att professionellt bistå med er yrkeskunnighet som läkare, sjuksköterskor och andra. Och alla ni som dagligen kämpar för kurders fri- och rättigheter. Den kraft ni visar och den sammanhållningen vi behöver just nu för att kräva att världen ska agera, det kommer att ske på det här sättet, genom sammanhållning och genom uppvisandet av att kurder inte står ensamma. På det här sättet åstadkommer vi också förändring. Jag har själv varit riksdagsledamot i snart 4 dagar och jag kan utlova att jag kommer göra allt i min makt för att säkerställa att Sverige bedriver en aktiv utrikespolitik, men också att Socialdemokraterna är tydliga med sin politik för kurdfrågan. Tack ska ni ha allihopa. Cananın nazdarelo Dadi dadi kulili kahinarelo Canebinin derengey varelo Dibkhirinu her girinu zalo Canebinin derengey varelo Dil bkhirinu her girin zivar kervan eline yâre
تموزين دادي بيرن درنگي بارلو دادي بيرن درنگي بارلو جاني بيرن درنگي بارلو جاني بيرن درنگي Gelemi Vani Heja, Khushko Brian Kurd och Hevali Kurdistan. Ärade gäster, kurder och vänner av Kurdistan. Idag är en sorgens dag för vårt folk och tyvärr så ser vi återigen hur historien återupprepar sig mitt framför ögonen inför en förlamad omvärld. Den ondska som sprider sig nu i Irak och i Syrien har världssamfundet valt att besvara med tysthet och passivitet. Detta är inte bara en skam, det är ett brott mot mänskligheten. Vi har bevittnat den värsta flyktingkatastrof i modern tid. Bilderna vi ser från Kurdistan har rättat sig fast i våra näthinnor. Vi har sett hur våra bröder och systrar, men även icke-kurder, tvingats på flykt undan en av vår tids mest brutalaste och vidrigaste terrororganisationer inom Islamiska staten. Den kamp som pågår nu, det är en kamp mellan barbari och civilisation. Vi har sett hur panikslagna och försvarslösa mammor har knutit fast långa rep runt sina midjor och därefter knutit fast händerna på sina barn för att inte tappa bort redan splittrade familjer under flykten. De har gjort det just för att inte tappa bort det som man håller allra mest kärt, det vill säga sina barn. Den tanken har vi som haft tur att födas eller växa upp i ett fritt och demokratiskt land som Sverige. Vi kommer aldrig ens kunna komma i närheten av den upplevelsen, den tanken. En del av oss här inne har upplevt detta, men vi som har fötts och vuxit upp här, vi kan inte ens komma nära den förståelsen, det innebär. Vi har sett hur äldre syskon har burit på sina små syskon genom de långa ökenvandringarna. Utan tillgång till skor, kläder, mat, vatten under den gassande solen. Vi har sett hur våra äldre som inte orkar gå längs de långa, milslånga vandringarna har fallit ihop längs vägarna för att möta den ovärdigaste död man kan tänka sig. Vi har sett fruktansvärda scener där pojkar och män har förts bort för att sedan radas upp i led och skjutas med nackskott likt dominobrickor. Vi vet att många flickor och kvinnor har kidnappats av terroristerna och de har sålts som sexslavar. Kära vänner, det kurdiska folkets lidande måste få ett slut. Omvärlden måste bryta den tystnad och agera mot denna brutala islamistiska organisation som har skapat ett skräckvälde i våra landsområden i Kurdistan. Det som händer i Irak och Syrien, det måste ses som ett krigsområde. Det betyder att omvärlden måste förmå att ge ett militärt stöd till såväl den irakkurdiska peshmergan men också till YPG i västra Kurdistan för att upprätthålla frontlinjerna. I det sönderfall som pågår i både Syrien och Irak har kurderna spelat en mycket stor och viktig roll i beskyddare av väldigt många grupper civila. Minst 1,5 miljoner människor har sökt skydd i södra Kurdistan de senaste 10 åren. Och i västra Kurdistan har hundratusentals flyktingar på flykt sökt skydd bakom frontlinjerna i de enklaver som kurderna kontrollerar sedan 2 år tillbaka. Tack vare den amerikanska flygattackerna kunde terroristerna hejdas från att tränga in i Kurdistanregionen för knappt 2 månader sedan. Det var då ISIS istället vände kurs och tog sikte mot Kobane. Det sägs ibland att man i en krigszon enbart kan skydda civila med militärt stöd. Och denna sanning, den har väl aldrig varit så etablerad som just idag.
Utan militärt stöd så kommer det folkmord som pågår vara ett fullbordat faktum inom kort. Vi har som medmänniskor, men också som en demokrati i en av världens mest demokratiska länder, en skyldighet att agera för att rädda människoliv. Och i det akuta läge som vi befinner oss i så finns det bara ett sätt att göra det på. Det är genom en internationell intervention mot terroristerna och starkt uppbackade av kurdisk peshmergas som just nu står vid frontlinjen för att försvara sitt folk, men också andra minoritetsfolk som har sökt skydd i Kurdistan. Tragedierna i Kobane och Shangal är inte bara kurdernas huvudvärk. Det är ett problem för hela världssamfundet. För det visar att det militära arrangemang som hittills har beslutats om för att stoppa islamisterna inte har varit tillräckliga. Det är nödvändigt att Sverige agerar både militärt men också humanitärt. Turkiet, som många hade räknat med skulle agera, har återigen visat upp sitt fula tryne. De har tydligt deklarerat att de inte kommer agera för att rädda människoliv på andra sidan gränsen. Detta bör i EU-sammanhang få konsekvenser. Jag uppmanar den nytillträdda rödgröna regeringen att verka för att stoppa alla de förhandlingar som pågår nu med Turkiet om europeiskt medlemskap. För om Turkiet, som är tänkt som en framtida EU-land, inte kan respektera the condom of the responsibility to protect, det vill säga ansvaret att skydda civila, så kommer de aldrig heller respektera de grunder, de fundament som EU en gång byggdes av. Den rödgröna regeringen kan göra en viktig insats, men då måste man också sluta gå FNs ledband. Man måste inse att FN inte har lyft ett finger hittills för att förhindra folkmordet. Kära vänner, läget är akut. Så min förhoppning är att vi kan lägga våra politiska skyggelappar åt sidan och agera gemensamt här i Sverige, oavsett vilken politisk inriktning vi har. Därför att kurderna har inte råd med att vi står här och käbblar om vem som har den bästa politiken, vem som inte har det. Det viktigaste just nu, det är att vi hittar en konsensus för en väg framåt för att hjälpa alla de kurder som förväntar sig vårt stöd. Det är dags också att vi allierar oss med de länder som Tyskland, USA, Danmark, Frankrike, Italien och många andra länder som har visat civilkurage. För detta, det är det enda sättet att stoppa ISIS och dess framfart. Denna linje har även mitt parti haft innan valet, under och nu efter. Tyvärr så hade inte vi heller en majoritet för det i den regering som vi ingick i. Men vi kommer inte fortsätta för att se till att Sverige fortsatt kan agera militärt också. Och avslutningsvis vill jag också rikta ett stort tack till alla er kurder som de senaste tiden öppnat era hjärtan och visat på sammanhållning. Och den enorma hjälp och stöd som ni alla och vi alla har bidragit tillsammans med för våra bröder och systrar som just nu genomlever ett folkmord. Det värmer och gör mig så stolt i dessa mörka dagar. För vi visar att vi inte bara är ett folk som håller ihop, både i vått och torrt. Vi visar också att vi har den möjligheten som kurder i diasporan, oavsett om det är i Sverige och andra länder. Den kraftsamling vi har visat senaste tiden, den har räddat många, många människoliv. Och tack också än en gång till kvällens arrangörer för att ni har lyckats och genomföra ännu en stödgala. Och min förhoppning är att vi även ikväll lyckas samla ihop pengar, men också andra förnödenheter, så vi kan skicka iväg ännu mer pengar till de behövande i Kurdistan. Tack så mycket, Biji Kurd och Kurdistan. Kära medmänniskor, jag vill börja med att tacka för inbjudan till denna gala. För de som inte känner mig är mitt namn Darja Bervari. Jag har blivit inbjuden till denna gala för att kort berätta om den stora resan som jag har varit med om de senaste månaderna.
Det har varit en resa fylld med sorg, hopplöshet och ibland glädje och framtidstro. Jag ska ge er en kort inblick hur vi från ingenting skapade en gräsrotsrörelse. När terrororganisationen ISIS gick över till Irak skapades stora flyttningsströmmar till Kurdistan. När dessa bilder visades i TV var vi många som grät och kände hopplöshet. Jag bestämde mig för att göra något. Direkt gick vi in på Facebook och uppmanade folk att skänka kläder, skor, receptfria mediciner och hygienartiklar till vår insamling. Responsen från allmänheten har varit enorm. På bara några dagar fyllde vi 2 stora lokaler med allt möjligt som allmänheten skänkte. Efter ytterligare en tid så blev det 3 lokaler. Många har velat vara med och hjälpa till samt visat stor generositet. Folk ville skänka mer, men vi sa stopp på grund av begränsade resurser. Än idag får jag förfrågningar av allmänheten som vill skänka kläder och skor. Men där jag informerar att jag bara tar emot receptfria mediciner och hygienartiklar. Efter att våra lokaler fylldes började det krävande arbetet att sortera allt det allmänheten skänkte insamlingen. Folk hade lämnat sakerna mestadels i svarta sopsäckar och IKEA-påsar. Detta arbete är vi inte klara med och fortsätter än idag. Inledningsvis så sa jag om att resan inneburit inte bara omsorg utan även glädje och framtidstro. Glädjen har varit att se alla de goda krafter som totalt osjälviskt hjälpt till på alla tänkbara sätt. Framtidstron har man känt när man sett alla de ungdomar som har tagit sig till sorteringen och har arbetat så hårt för att skapa en förändring. Jag saknar ord för att tillräckligt lyfta upp dessa goda krafter. Detta har resulterat i att vi har skickat nu 2 lastbilar med sammanlagt 2095 kartonger. Och vi kommer skicka fler. Jag flyger imorgon till Kurdistan för att ta emot den första lastbilen. På vår hemsida kommer vi lägga upp bilder och information om vad som händer. Jag vill återigen tacka alla som bidragit och det finns inte ord för att tacka er tillräckligt. Tillsammans gör vi skillnad. Bishi Kurdistan.